Jag vill anmäla ett brott. Socialborgarrådet vill allmänna ett brott. Säg, vad är det som har hänt? Vilket brott har begått? Jo, det ska jag tala om för dig. Har blivit rånad av en välsminkad tjej. Ja, så se där. Säg mig bara var, när och hur. Så ska hon fängslas i våran bur. Det hände där på gatan där de utslagna bor. Där gick hon i läder och med höga skor. Säg, vad hade du för ärende i den här delen av staden? Säg mig, vad var planen? Men vad tusan menar du nu? Vårt land är väl fritt. Så sköt du dit och låt mig få sköta mig. Är misstänkt på sannolika skäl, anklagad för att ha rånat och hotat skjuta ihjäl. Socialborgarrådet Karlsson, klockan 11 igår kväll. Så räkna nu med ett par trista år i en kall och dyster cell. Allt det där är skitsnack, lögn och förbannad dikt. Det är Karlsson som ska gripas, ge dig ut och gör din plikt. Jag minns hans fula nu från när han kom fram till mig. Han vittnar med en tusing och ville förlusta sig. Om detta nu stämmer, då är Karlsson kriminell. Om du kan gå hit så ska vi nog få honom fäll. Om han försökt köpa tjänster av en sådan karaktär, ska jag se till att han blir straffad. Jag lovar och jag svär.